Välkommen till webbsändningen Utrikesfödda kvinnor, så ska fler få jobb. Ja, nu presenteras en myndighetsgemensam plan för att stärka kvinnornas möjlighet på arbetsmarknaden. Och dessutom har Jämställdhetsmyndighetens kvalitativa studie precis släppts, där 70 kvinnor med egna ord delar med sig av sina behov och de hinder de möter på vägen mot jobb. Vi kommer också få möta Alia i ett inslag om projektet Stadsdelsmammorna. Nu säger jag välkommen till Lars Löv, överdirektör här på Arbetsförmedlingen, och Lena Ag, generaldirektör på Jämställdhetsmyndigheten. Lena, vad är bakgrunden till den kvalitativa studien och den myndighetsgemensamma planen? Ja, men bakgrunden är faktiskt att vi för flera år sedan fick ett uppdrag av regeringen att försöka identifiera komplexa jämställdhetsutmaningar som så att säga gick över flera olika områden och där det krävdes då en samverkan mellan myndigheter. Och det här var ju då ett givet område. Det har ju varit prioriterat av många olika regeringar faktiskt. Och då presenterade vi ett förslag för regeringen på vilka myndigheter som skulle kunna ingå i en sån här samverkan om ett tydligt liksom definierat område. Och det är då Arbetsförmedlingen, Migrationsverket, Länsstyrelsen, hjälp mig, Socialstyrelsen, ja, precis. Och så. Och vi då. Och samtidigt så ville ju vi verkligen att vi tyckte att det fanns en kunskapslucka, en brist i att kvinnornas egna röster inte riktigt fick höras helt enkelt. Vi ville att kvinnorna själva skulle kunna komma till tals och tala om vad är det de möter, vilka hinder är det de möter. Så att det är det vår rapport nu då som vi har släppt och som ligger till grund för den här myndighetsgemensamma planen. Det är kvinnornas röster vi hör där. Det här är ju någonting som ni har efterfrågat tidigare. Det är ingenting nytt, så det är ju bra att det kommer till stånd. Jag tänker på Arbetsförmedlingens plan. Det finns ju några, särskilt fem områden som uppmärksammas speciellt. Ja, vi försöker beskriva det på de sätt som vi vet att det finns särskilda utmaningar också då. Och det gör vi då. När du säger Arbetsförmedlingens egen plan så är det förutom den här myndighetsgemensamma planen så är vi några av myndigheterna som har skrivit en myndighetsspecifik plan också då. Mm. Och vi vet att förstås jämställdhet och jämlikhetsfrågorna är sånt som påverkar. Vi vet att utbildning påverkar. Vi vet att hälsa och funktionsnedsättning påverkar. Så att vi har försökt beskriva det med de här utgångspunkterna. Så att det blir totalt fem områden vi har särskilt lyft fram. Just den här kvalitativa studien, vi kommer ju prata mycket om den. Kan du nämna någonting rent övergripande? Ja, det är ju, ja, man kan säga så här att det övergripande är ju att för det första så måste man säga att det är en väldigt alltså det är väldigt kvinnor med väldigt många olika bakgrunder med väldigt många olika anledningar till varför de har kommit till Sverige. Olika utbildningsbakgrund och professionell utbildning eller inte och så vidare. Så att det är en varierad samling kan man säga utav kvinnor. Och det övergripande är ju, som är tycker jag lite bekymmersamt verkligen, det är ju den här att de känner att de har förlorat egenmakten. Mm. Att komma till ett nytt land med kanske en ganska jobbig bakgrund. Man kanske kommer från områden med konflikt. Man kanske har varit våldsutsatt. Alltså det kan vara väldigt svåra upplevelser som man har med sig. Och komma till ett nytt land där ens liksom status och omständigheter är helt annorlunda. Då det kan vara otroligt pressande. Och deras känsla då av att de förlorar egen makt, förlora makt över sina egna liv, det är då väldigt påtagligt och det är det de säger. Och det de också säger är ju att de upplever verkligen att de blir utsatta för en diskriminering utav samhället på olika sätt i olika situationer. Det kan vara vardagliga situationer, men det kan också vara i mötet med sjukvården, med myndigheter. Som är ytterligare pressande. Det här är ju kvinnor. Vi har ju verkligen diskuterat och pratat med dem. Och det är ju kvinnor som är ytterligt kapabla faktiskt i grunden. Så att det gäller ju liksom att ta vara på det.
Jag tänker lite kort, vi pratar ju om utrikesfödda kvinnor. Det är ett begrepp som inte är helt oproblematiskt. Mm. Nej, det är det ju inte, därför att det handlar ju om alla utrikesfödda i princip, och kvinnor då. Och det är ju en stor skillnad mellan de här. Så att det är ju lika stor skillnad som det är på inrikesfödda kvinnor och inrikesfödda män och så, finns ju i den här gruppen också. Precis, och i den här myndighetsgemensamma planen så utgår vi då från Statistiska centralbyråns definition, alltså utrikesfödd avses de som är folkbokförda i Sverige men som är födda i ett annat land oavsett föräldrarnas födelseland eller medborgarskap. Om man då tittar ur ett arbetsmarknadsperspektiv, 30% cirka av alla inskrivna på Arbetsförmedlingen är just utrikesfödda kvinnor. Ja, så är det. Och tittar vi på de som är långtidsarbetslösa så är det ännu fler. Och tittar vi på de som har varit långtidsarbetslösa länge så blir det ytterligare ännu fler. Så andelen ökar ju längre in i arbetslöshet vi kommer. Och det är klart att det blir problematiskt med en sån här socioekonomisk gruppering. Men den är också viktig för att den ger oss en indikation på vad vi behöver titta på. Men för det här är ju en komplex fråga. Det finns inte ett svar på den och vi behöver angripa det på flera sätt. Men vi får aldrig glömma bort att längst ut i den här kedjan så finns det en människa som har sina egna individuella behov. Så att vi måste liksom se det också. Du var lite inne på det, Lena. Just utmaningarna för ur ett jämställdhetsperspektiv. Vad skulle du säga är det största hindret eller finns det fler? Ja, nej, men alltså de här kvinnorna vittnar ju också om att de har liksom brist på sociala och professionella nätverk. Och det vet vi ju hur viktigt det är liksom för att få ett jobb. Och de vill ju verkligen få ett jobb. Det här leder till en viss isolering och det kan vara väldigt problematiskt om man också lever i en familjesituation där det utövas kontroll. Det kan handla om alltså våldsutsatthet ytterst, om hedersrelaterat våld och förtryck. Och det här gör ju då att det blir liksom knepigt helt enkelt att ta sig ur det här. Det blir ett stort hinder. Det är ju också så till exempel att man upplever, som jag sa tidigare då, det här med att man blir... Alltså det är ett bemötande från myndigheter, sjukvård eller andra som är väldigt nedvärderande. Mm. Som inte tittar på de styrkor som faktiskt de här kvinnorna har. Och sen är det ju också så att de är i och med att man är då i en ekonomiskt utsatt situation. Alltså det kan ju handla om bostadssituation. Många berättar de att de bor i andra hand, i tredje hand, i små lägenheter. De tar också det största ansvaret för hemmet, så att säga. Det är ju också ytterligare ett hinder. Men den här ekonomiska pressen som de upplever, den är verkligen väldigt stark. Och den hindrar dem också ifrån att liksom ta in kanske nya intryck och lära sig svenska. Ja. Vi har ju konstaterat det att vi är väldigt bra att prata om de här kvinnorna. Statistik är vi också bra på. Mm. Men nu har ni ju faktiskt pratat med 70 stycken kvinnor. Hur ser den konstellationen ut? Du har varit inne lite på det, just att det skiljer i bakgrund och förutsättning och så vidare. Ja, det gör det verkligen. Men de här problemen som jag då beskriver är gemensamma för de här kvinnorna. Och så att på det sättet så har vi ju liksom kunnat ringa in de här problemområdena helt enkelt. Och det gör det ju också för oss sen, myndigheter, så måste ju vi ta hänsyn till det här. En sak till exempel som man lyfter är ju problem med kommunikation och information. Då är det ju så här att man kan ju få information från olika myndigheter eller Arbetsförmedlingen för den delen. Och man kan få det översatt ord för ord, men man förstår inte sammanhanget. Det här ska vi komma in på. Det är väldigt, väldigt intressant detalj just. Ni har också varit inne på avsaknaden av kontakter och nätverk. Det är ju så otroligt viktigt för att just komma in i arbetslivet. Det riskerar också isolering. Men det finns positiva exempel och ett av dem är en framgångsrik insats. Det är stadsdelsmammor. Det är en tysk
metod som Stockholms stad implementerade 2021. Där nyanlända kvinnor som varit borta från arbetslivet länge anställs ungefär ett år för att sprida kunskap till kvinnor i sitt eget bostadsområde. Och målet är då att de själva och kvinnorna de möter ska bli självförsörjande eller börja studera. Och att vägen mot målet inte alltid är så enkel att hitta på egen hand, det vet Alia Belchimerova som 2015 kom från Kazakstan till Sverige. Jo, egentligen jag kände mig ganska mycket isolerad. Jag kände ingen och det var inte så lätt att skapa kontakter. Inte enkelt, så ibland behöver man ju hjälp med det. Att bryta isolering och att bli en del av det svenska samhället är en stor utmaning. Även om man som Alia har en svensk man och utbildning både från Sverige och sitt hemland. Det finns massa information och man kan liksom googla, läsa, då är det lite lättare. Men även om man kan läsa och googla, det är svårt att navigera. Det är svårt att hitta rätt information. Så jag tänker tillbaka stöd som jag behövde och gjorde själv liksom genom att söka och fråga runt. Och det skulle underlätta enormt om man hade en stadsdelsmamma eller liksom någon i den rollen som kan faktiskt hjälpa till och vägleda lite grann. Och det är det som är tanken med stadsdelsmammor. Att vara bryggan både språkligt och i kunskap för kvinnor som behöver hjälp att bli en del av samhället. Främst det beror på liksom varifrån man kommer. För olika länder har ju olika förutsättningar. Det finns analfabeter, det finns de som inte kan jobba med datorer, mobiler. Då är det mycket svårare faktiskt. Så för att hjälpa till på bästa sätt utbildar stadsdelsmammorna i grundläggande kunskap om hur samhället fungerar. När man träffar någon och hör deras situation, då tänker man liksom, ah, du kanske skulle behöva gå SFI och då vet man vart man liksom skickar personen. Men det är lika viktigt att träffa kollegor från andra stadsdelar och utbyta erfarenheter om hur man ska nå de kvinnor som behöver hjälp. Den som är borta från arbetsmarknaden längre, den brukar ju tappa självförtroende och förmågor som gör att man blir attraktiv på arbetsmarknaden. Människor som hjälper till med olika saker, om man ser resultat och de blir glada och nöjda, då blir ju man glad och nöjd själv. Då känner man sig mycket behövt, uppskattat och att man liksom bidrar. Och jag tycker för människan det är viktigt att känna att man bidrar med någonting. Ja. Vad säger du, Lars, när du hör Alia i det här inslaget? En massa saker tänker jag på då. Dels att det är ett alldeles utmärkt sätt att samarbeta med kommunen för Arbetsförmedlingen och att använda subventionerade anställningar. Men också att det är otroligt viktigt att hitta former för att skapa tillit och överbrygga som kontakterna till det offentliga Sverige. Där är det ett alldeles utmärkt exempel. Det finns andra exempel som jag har sett där idéburen sektor har spelat en viktig roll. Och vi försöker också utveckla vårt samarbete med idéburen sektor ytterligare. Men det finns också en idéburen sektor i socioekonomiskt utsatta områden som vi inte har samma relationer till, som vi behöver fundera på hur vi utvecklar vidare. Mm. Du nickar instämmande, Lena. Ja, nej, men jag håller ju med om allt det som Lars säger. Det är ju det vi har sett också i den här studien som vi har gjort. Och det här som hon tar upp här som jag tycker är så liksom klockrent på något sätt, det är ju det här att man förlorar självförtroendet och man blir bollad runt hela tiden till olika myndigheter som säger olika saker och bollar den vidare. Det var ju det som de här kvinnorna har pratat om. Ja, men till slut tappar man ju självförtroende, man tappar sin egen makt. Man får, och det, jag gillar verkligen det som hon säger, det här med att titta på det de här kvinnorna kan. Att i bemötandet är det viktigt att liksom lyfta fram det, inte vad de inte kan. Så att man behöver ha en positiv liksom attityd här. Som du säger så citeras ju i den här fokusstudien. Läser man igenom det så är det ju jättemånga citat från kvinnorna själva. Mm. Och bland annat just den här känslan att bli bollad mellan olika myndigheter. Du frågar Migrationsverket, de kan inte någonting om Skatteverket. Då får du fråga Skatteverket och Skatteverket kan ingenting om Arbetsförmedlingen och så vidare och så vidare. Mm. Det blir verkligen katten på råttan på repet. Det här med skriftlig information är ju också en utmaning. Det var lite inne på det innan inslaget här. Mm. Vad kan det vara för utmaningar där?
Nej, men det är just det som jag sa, att man kan läsa men inte förstå, så att säga. Man får det översatt ord för ord, men man förstår inte sammanhanget. Det kan ju vara uttryck som inte ens en gång finns på ens eget språk, till exempel föräldraförsäkring eller bristyrken, alltså den typen utav. Och då behöver man liksom den här sammanhanget för att kunna ta till sig den där informationen. Och sen så är det ju så att vi myndigheter, vi blir ju bara mer och mer digitala. Och det kan också vara väldigt svårt, det vet vi ju redan, att det är ett hinder för lite äldre människor, och det kan vara ett hinder för funktionsnedsatta om man inte tänker på det och så vidare. Och det är också ett hinder för den här gruppen, uttryckte de väldigt tydligt. Just den här ensidiga kommunikationen till viss del fungerar inte. Hur arbetar Arbetsförmedlingen just när det kommer till språket? Jag måste få förstärka en sak som Lena säger först innan jag säger det. För det är en av utmaningarna för oss, och paradoxen är ju att för att få hjälp från det svenska samhället så måste man ju tala om vad man inte kan och vad som är svårigheterna. Och det vi behöver bygga stödet på är ju vad människor har för förmågor. Och det måste vi jobba mer med. Det gäller både den här gruppen, men det gäller också ännu mer för de kvinnor som också har en funktionsnedsättning då, förstås. Och vi tänker mycket på det. Vi funderar ju en hel del på hur vi kan utveckla språket i all vår kommunikation. Hur vi liksom bygger det utifrån ett demokratiskt perspektiv. Det är ju en av våra viktiga uppgifter som statstjänstemän och som myndigheter att liksom stärka demokratin. Så språket är jätteviktigt, och klarspråksperspektivet blir viktigt i det. Mm. I all kommunikationen. Men vi behöver också bygga vidare på hur vi presenterar de digitala tjänsterna. De som kan använda digitala tjänster ska kunna göra det. Och vi behöver liksom utveckla det arbetet ytterligare för att fler ska kunna använda det. Vi har gjort det genom ett projekt som handlar om demokratisk digitalisering. Så att vi behöver jobba brett, och det finns som sagt inte en lösning på de här utmaningarna. Nej, jag vill verkligen säga det. Det gör det verkligen inte. Men det intressanta är ju att de här stadsdelsmammorna, det är liksom IRL. Mm. De möter de här kvinnorna liksom face to face, alltså på riktigt. Och det är ju det de har efterfrågat, den här personliga kontakten med myndigheter och Arbetsförmedlingen. Då. Och det är ju en utmaning idag. Vi har ju också uppdrag från regeringen att vi ska digitalisera och vi ska effektivisera och så vidare. Så att det här det kan vara verkligen en liten krock här. Mm. Men just språkligt, det är ju en del som du säger, att det är ju inte bara en detalj här. Det finns ju andra glapp mellan myndighetssamverkan och kommunikationen däremellan. Vad kan du säga om det? Ja, vi behöver hitta vägar för att samarbeta och samverka mellan myndigheterna. Men vi behöver ju också, precis som stadsdelsmammorna, träffa individerna för att höra vad det är som är de stora utmaningarna också. Så att det handlar både om att vi som myndigheter behöver hitta vägar för att kunna utbyta information på nya sätt. Vi försöker absolut hitta vägar för det och bygga. Ja, samlande brukar vi prata om, bygga infrastrukturen då. Men vi som myndighet behöver också fundera över hur hittar vi likvärdigheten i servicen. Hur identifierar vi de som behöver mest stöd, och hur träffar vi dem i större utsträckning för att kunna ta det här IRL-mötet då, som Lena säger. Också. Du är inne och nosar lite på just när det gäller konkreta insatser. Jag vet att vi samlades här för ett år sedan och på samma tema. Då pratade vi om nätverkarna. Att ett sätt att kompensera avsaknaden av nätverk är till exempel matchningstjänsterna. Och samtidigt visar ju, helt ärligt, Arbetsförmedlingens plan att utrikesfödda kvinnor får sämre resultat i tjänsten jämfört med utrikesfödda män. Och det här är ju trots att de har bedömts ha liknande jobbchanser. Hur går det ihop? Jag får börja med att säga att jag tycker att hela vårt tjänstutbud handlar till stor del om att faktiskt kompensera för att man inte har samma nätverk, inte har samma förutsättningar som de som får jobb på andra sätt. Då. Och där är ju matchningstjänsterna en viktig del. Och vi behöver jobba vidare med att utveckla dem och kravställa på våra leverantörer. Men sen så tycker jag att det finns en massa andra aspekter på det också. Och det är att det är ju, vi måste fundera på vad som är resultat och vad som är effekter. Vi har ju precis i en effektutvärdering av en del arbetsmarknadspolitiska insatser visat att det kanske är så att de här resultaten kortsiktigt inte ger så mycket. Men för de som står riktigt långt ifrån kanske det på sikt ger effekter. Och sen så har vi inte tittat på vad det kan finnas för andra orsaker, som diskriminering från arbetsgivare till exempel. Så vi måste fundera över brett och komplext i hur vi angriper problemet. Men vi ska ju se till att möta människor
på samma sätt. Och vi har ju sett att gör vi det på rätt sätt så ökar möjligheterna för de här kvinnorna också. Vilka insatser ser man, kan man då se som fungerar rent konkret och tydligt? Ja, det är ju att träffas och det är att också ha en förståelse för att vi faktiskt ibland möter människor på ett diskriminerande sätt. Att vi faktiskt inte ger samma förutsättningar i samtalen och inte ser samma kompetenser. Så vi behöver fundera på det, både vi själva och våra partners, våra leverantörer, i hur vi faktiskt möter människor på ett likvärdigt sätt och ger samma förutsättningar. Och sen finns det ju ljus i tunneln, har jag på att säga, men till exempel nystartsjobb verkar fungera. Men så är det ju absolut. Om vi tittar på hur vi jobbar med vårt jämställdhetsintegreringsarbete så ser vi att det ger resultat. Vi ser att vi når våra mål när det gäller en del av besluten. Vi ser också att när vi har behövt ändra inriktningen på de subventionerade anställningarna så ser vi att andelen kvinnor som får nystartsjobb, framförallt nyanlända kvinnor, ökar ganska markant. Och det är ju extra roligt att se att det är kvinnor som också har varit långtidsarbetslösa, som har funnits långt ifrån arbetsmarknaden, som får del av den här möjligheten att genom en subventionerad anställning ta ett första steg. Just samverkan, det pratar ni ju båda två om, och det betonas ju också i den fokusstudien. Varför är det så viktigt med både en bred samverkan och en kvalitativ samverkan? Ja, alltså det är ju viktigt för att man ska komma vidare, tänker jag, och göra rätt insatser. Man måste förstå vad problemen är och göra rätt insatser. Och sen tänker jag, det har ju gått väldigt bra i den här samverkan som vi har haft, att jobba fram den här planen. Det har funnits liksom en ödmjukhet från alla att det här är ett gemensamt problem. Det är ingen som har liksom, ni vet, the bullet liksom här, silver bullet. Nej, ja precis, utan det här vill vi lösa tillsammans, så det har gått bra. Sen så får vi ju se då vad det här ger så småningom i just resultat och effekter på lång sikt. För det här är ju som sagt ett komplext problem och det tar tid att bygga sån här infrastruktur och liksom jobba på tillsammans. Men det här tror jag det är ju framtiden på det sättet att vi gör det här gemensamt. Och rent konkret i slutet av studien där konstaterar ju sig, och det här är våran plan för att komma framåt. Hur skulle du sammanfatta den? Oj, sammansätt våran gemensamma plan. Ja, men det är ju just det här som Lars tog upp med det här likvärdiga bemötandet. Det är ju att vi ska vara likvärdiga liksom, åtgärder, och det handlar om kommunikation och information som vi behöver gemensamt myndigheterna jobba med. Och är det någonting du vill lägga till ur Arbetsförmedlingens synvinkel när det kommer till insatser och planen? Ja, vi har framåt. Ju den myndighetsspecifika planen också, där vi har en del saker som vi behöver jobba med som handlar om delvis samma saker. Vi behöver jobba med att utveckla våra tjänster, vi behöver jobba med att utveckla våra medarbetare, så hjälpa medarbetare med fortbildning och få förutsättningar att jobba med att mötas på rätt sätt. Och vi behöver se till så att våra medarbetare i så stor utsträckning som möjligt också får träffa de som behöver träffas. Då, så att vi, och inte minst kanske leverantörerna när det kommer till. Det handlar ju absolut om det. Och det är ju ett annat gemensamt arbete som vi har gjort, har ju handlat om våld i nära relationer. Och det, för vår del så handlar det i väldigt stor utsträckning om att göra det tillsammans med våra leverantörer också, som är de som i stor utsträckning träffar människor också. Mm. Fortbildning av medarbetare nämner du. På vilket sätt då? Ja, men det handlar ju om att hjälpa till och förstå hur möten går till. Att mötas på ett jämlikt sätt. Det handlar också om att hjälpa till och se till att systemen fungerar och förstå de här komplexa utmaningarna. Jag tänker slutligen, är det någonting som har förvånat i arbetet med den här fokusstudien? Ja, men jag tror att det är ändå den här upplevda strukturella diskrimineringen som jag tycker är liksom bekymmersam när man läser om. För det, och den slår ju brett över hela samhället, och det är ju verkligen någonting som man måste ta på allvar, och det är ju det vi myndigheter också har diskuterat väldigt mycket när vi har pratat just om bemötande frågor och så. Är det någonting som du vill ge med? Jag tänker vi kanske står här igen om ett år eller tidigare. Hur tror du att situationen, eller hoppas att situationen för de här 70 kvinnorna ser ut då? Nej, alltså det här är ju ett arbete som tar tid. Men jag hoppas ju ändå att vi ska ta steg på vägen. Och att kvinnornas röster liksom får höras i hela vägen. Därför att det vet man om liksom all politik och policy och sådär. Om fler hörs, om de som berörs, ja, men då blir det oftast bättre insatser. Mm.
Nu använder jag kanske lite farligt ord, men vad kan då Arbetsförmedlingen lova i konkreta åtgärder? Ja, men vi lovar ju att vi gör allt vi kan och jobbar vidare med det som vi har satt igång. Dels det myndighetsgemensamma förstås då, men också det som är specifikt för oss. Vi kommer att vidareutveckla vårt arbete, bland annat genom regeringsuppdraget på långtidsarbetslöshetsområdet som handlar, har en viss udd mot socioekonomiskt utsatta områden. Vi behöver väldigt mycket vidareutveckla våra samverkan med kommunerna. Det är ju en sak som vi har sett i samverkan med de andra myndigheterna också, att kommunerna är en sån viktig aktör på många sätt. Och vi har ju precis satt igång ett arbete med en ny form för samverkan med kommunerna. Så att det känns väldigt viktigt. De kan i väldigt stor utsträckning också hjälpa oss att identifiera de individer som har de största behoven av hjälp också. Och inte minst i det här forumet är det kanske en bra ny startpunkt att nu har de 70 kvinnorna kommit till tal så att det kan ge ringar på vattnet i arbetet framåt. Båda de här myndighetsgemensamma planerna och er fokusstudie finns redan ute nu, släpps idag om jag inte har fel. Ja. Jag ser ju fram emot att ses här om ett år eller tidigare. Tack så hemskt mycket för att ni var här, Lars Löv och Lena Ag. Och för er som tittar live så kan jag väl tipsa om också att det här kommer att läggas ut på arbetsförmedlingen.se/play. Det är bara att tipsa kollegorna på återseende. Tack!